fortsätta springa på den bollen. Ja, det är riktigt vaket och det är också ett mycket behärskat avslut. Och det är egentligen en boll på vinst och förlust här, men Bergqvist... Det där är inte bara, där kan man inte bara skylla på konstgräset, för bollen stannar upp lite så han måste sätta en otrolig kraft på den själv om han ska få hem den till Ripley. Här kommer den långa bollen då mot Godos. Samma Godos som tar emot skickligt. Godos släpper också mot Oyal. Ja, det blir Felix. Felix för 1-0 syrianska. Han är behärskad när läget dyker upp. Dinko Felix. 1-0 för Saman Godos som släpper bollen i precis rätt läge. Men Dinko Felic alltså, hans tredje mål för säsongen. Bra gjort av Felic. Väldigt bra till och med, sticker också ner bollen. Här har vi Godos som spelar osjälviskt. 2-0 för syrianska Samuel. Ingen offside. Och då kan Godos forsa fram. Testar skottet. 3-0 för syrianska. Ja, vilken uppvisning. Saman Godos. Nu har han gjort mål också i den här tillställningen. 3-0 för syrianska. Matchminut 66. Boom. Godos som... Nu tar in frisparken där inne skarven. Här kommer 4-1. Sonny Karlsson. Saman Godos naturligtvis. Tredje målgivande passningen. Och sen Sonny Karlsson. Var mål där förra säsongen för Fyllingsdalen, men 7 av dem var faktiskt på straff. Här kommer nu hemmalaget och kommer inget skott där, men det kommer i nästa läge istället. Och då sitter den av Saman Godos. Han får på en ypperlig träff. Ja, det är helt otagbart här för Jonas. Se vem av dem det blir. Det blir Godos och det är 2-0. Han gör sitt andra mål. Och det är två riktigt fina långskott som har resulterat. Och Saman Godos dubblar ledningen här för syrianska. Och det är på detta viset. Ja, får den här bollen perfekt över muren. Degerfors som sagt nu med 3 raka förluster. Så att det är ett stukat Degerfors verkligen, som bara för några omgångar sedan verkligen var med i kampen om en kvalplats. Här kommer Godos nu. Kan han komma loss och få skottläget här också? Ja, han rullar in den i mål. Det är 3-0 för syrianska. Saman Godos fick utdelning till slut. Det var han faktiskt värd, tycker jag. För att han har varit en av planens främsta spelare. Och har haft ett antal möjligheter tidigare att göra mål. Och nu får han göra det också. Här är det absoluta slutskedet. Titta så fint han löper ifrån sin försvarare. Och placerar in bollen i Hampus Zachrisson som inte hinner med riktigt. Här kommer slarvigt och det kommer läget för 2-1. Och den sitter. Man har vänt inom bara några sekunder. Saman Godos som ger syrianska ledningen. Det går inte ens en minut mellan de här båda målen. Och det är ett riktigt slarv från Ängelholm som bäddar för ledningsmålet. Han kramas om här Godos av tidigare målskytten Sonny Karlsson. Genom nummer 7, Saman Godos. Här har man en riktigt slarvigt uppspel som bäddar för Saman Godos. Godos som gör sitt femte mål. Det är ett riktigt fint.